Hej och välkomna till min kanal. Det är jag som är Nora Skymer. Jag har bestämt mig för att börja lägga upp mer Call of Duty Black Ops 3. På fredag kanske jag kommer komma en livestream på YouTube på min kanal. Kom ihåg att gilla mina videoklipp och gärna kommentera, för det blir sjukt bra. Jag har inte så mycket att säga. Jag vill bara säga att det kommer komma minst 1-2 videoklipp varje dag nu. Tror jag kanske. Det är lite olika, men det kommer komma mycket av det. Det är allt jag vill säga. Glöm inte att tumma upp och gilla videon. Hej då.